Hej på er och välkomna till en ny video. Jag står här nu och ska flytta den här vedklyven här. Men då är det ju förstås så att benen har frusit fast nu när det har varit kallt så länge. Så då har jag ju fyrtratten här och ska försöka dra loss lite försiktigt här. Se vart det tar vägen. Så ni får väl hänga med lite på det, så får vi se. Ja, han är ju ganska nära att välta. Så det kanske inte var så bra idé. Egentligen. Så där, nu har jag ändrat lite. Så nu står klyven lite mer rakt fram. Vi får se om det går något bättre. Det gick inte någon bra det heller. Ja, då är det väl den sista metoden nu. Det är att vända klyven så han står med den här änden ditåt och dra. För då borde han ju inte välta lika lätt tycker jag.